Fy faen. God morgon, god morgon. Martin, rett før meg, som stein. Klarer du å se den? Hvem det som tok opp gearet mitt? Nei, se. Det ingen som tatt det. Der en fyr som var på gearet ditt, han plukket det opp. Han logget sikkert ut. Ja, men da har ikke jeg noe å tenke på, så da... Det ikke sikkert, men jeg, han som drepte meg, han sto på gearet ditt og satte good shield ved gearet ditt. Fred, er du som er midt på sniper? Ja, jeg trenger hjelp. Jeg ser ingen. Det er VSS for meg. Jeg trodde det var en VSS i Arto, jeg. Martin, har du en ekstra kikare? Nei. Värsta spawnen fick vi skitdålig spawn. En Mauser är i PD Forest. Han är vid träd, ja, close alltså. Jag ser. På andra sidan vägen om Larsen precis. Jag är på väg bort. De är tre stycken där nu. Två eller vilken tre stycken. Vilken spawn borde jag få? Seriöst, jag är skjuter den hjälmen. Jesus Christ. Ja, vi kan väl ta och gå ner till dem, va? Ja, jag ser ingen... Vi spanar in en kille bakom oss, vi som är i art. Rakt bakom oss här. På berget här, Immitar. Ja, jag har Immitar så jag kan inte snipa någon direkt med Mike. Nej, han kommer emot... Håll lille sten står där. Mike kommer upp till stenen här. Upp till stenen så rätt, jag ser ingen här uppifrån. Nu är det en till som kom där. Nu är de två stycken som står och dummar sig. Är det ny server eller är det samma? Samma. Jävlar hur många de är! Jag träffar en ute jag i Pier Forest. 6, 7, 8 stycken ser jag. Hur många som helst? 9. Vart är de då? Pier Forest. Hur många som helst? Oh shit, det är ju det vi är. Ja, jag blir rusad. Jag kommer ha världsläge på dem, Mike. Jo, men tänk om det kommer från art då? Det är folk i art med. Ja, det är inte många i art. Han dör, jag dör han. Bra. Det är en kille på vägen också här. Han springer över till Sniper Hill. Vi behöver kolla mot Dead Spawn där. Han springer över nu. Han är helt öppen. Jag tar honom. Mike, ska vi försöka pusha över till stenen där borta eller? Är den bättre eller? Var är han? Där är någon fick spawn precis. Eller det blir VC så. Ah, var är han? Jimmy? Är långt till vänster, långt till höger? Rakt framför i min riktning. Vad står han vid de vita träden? Ja, nu han... Ja, han springer där i mitten av kullen nu. Han bland vita träden. Ja, jag ser han. På väg mot stenen. Träffar ja, han? Det är ju massor folk i PD Forest. Jag skett igen, jag skett igen. Äh, du. Jesus Christ. Jag hör dem, men jag ser dem inte. Hör dem? De skjuter lite då. Jag har också skott över dem. Han är kvar där uppe, han är vid stenen. Det tog minst tre styck på rösen. Stenen på sniper. Martin, du är helt öppet där ute. Mike, ska vi pusha över här? Det är det som leker, jag kommer trugga, ska bara logga också. Ja, jag loggar, jag spånar den. Det är fem styck på rösen. Jag ser inte en shift någonstans, så... Vi kör över vägen då. Kör över vägen, är det bra, tror du? Nej, men... Okej, okay, nu är vi det då. Vi ser ju nu. Jag loggar ut och ser den här. Det är en VSS här på berget också. Ja, du ser allihopa härifrån. Mike, du ser allihopa därifrån. Gör det? Kolla mot rödhus 1, du kommer se hur många som helst. Jag träffar inte dem här från Magnum, men jag kommer missa 40 skott på dem härifrån. Får jag testa? Får jag testa en gång? Kom hit, bakom stenen här, göm dig så att de inte ser dig. Mike, kom hit. Ja, jag kan nog picka. Men det är så långt bort så det är väl inte ens, gör inte ens skada väl? Du får ju sikta... Jo, men Magnum, det är de one-shotade. Nej, det skjut VSS'en vid stenen. Hur mycket? Får jag testa? Han kommer döda mig. Vilken sten då? Han är helt öppen. Från art. Art? Jag ser inte. Han står helt öppet på sniperhillstenen. Ja, oh, men vi kan inte se sniperhillstenen. Hej, Mike, kan jag få låna dig in? Jag testar bara. Hur många sprickar tror du? Jag träffar en utav de två. Ja, de är tre stycken. Fem, den är det. Eller fem till fyra är det.
1, 2, 3, 4. Träffar han härifrån du? Headshot. Åh, 4 var det. 4. 4 var det exakt ungefär, 4 ja. Ungefär. Ja, fan vad bra jag på. Headshot honom. Ja. Men han dog ju fan inte. Jo, jag tror det. Han pushar bakåt. Skjut. Vänta, skjutit den. Skjut han nu. Jag? Ja, han springer ju iväg. Det är en sig här också, bakom trädet. Jag sköt han i huvudet med hjälmen flög i bort. Vi ser vart är han, det är han ser han. Det är han här på stenen, han är fortfarande kvar där, han står helt öppen. Ah, jag dog. Så, nu kör vi över och vi sticker ifrån nu. Vi kan stå på samma ställe hur länge som helst, då kommer de ju logga in och logga in på annan span och grejer. Kom. Alltså, de ser väl när jag springer över vägen, eller om vi ser. Ja, de sköt, de gjorde ingenting när jag springer över. Ja, jag är där va? Så är det. Jag tror alla är döda då. Ja, men han som dräppte dig med snipern, han... Okej, vad du gör på? Han dödade mig menar du? Ja. Ja, dödade han dig. Vi springer uppåt här. Är det, ja, cheat? Är det cheaters eller är det legit? Nej, han där var ju jävla... För det sista som sköt var en 4 semi, så... Nu hörde någon som blev nedsprejad, det var en 4 semi det. Jag räcker bara aldrig med. Jo, jag går in på fred nu. Du vill logga Manken, ska vi försöka ta dem? Ja, vi tar aldrig dem, men vi måste bara komma... Vi måste komma bort från folk, för de kommer ju russa oss. De kommer logga in och russa oss, vet du. Med den stenen där. Jag tar i. Jag laggar skit mycket. Gör du det? Skriver du så. Ja, ser du inte du? Nej, mig funkar det bra. Jag laggar som fan. Det här var huvudet. Nej, jag går i skolan. Ja, det är därför jag är här. Joa. Vad var vi va? Ska vi göra det där då? Eller ska vi göra något annat alls? Jag går ny server då. Vi loggar här och tar ny server. Kom upp en kanal, Martin. User left your channel. Det är så hype. User left your channel. Nej fan, det heter det någon som heter Martin och så driver jag så kommer på hela tiden. Jag tror vi kan snipa dem. Ja, men gör vi det så kommer snart nu kommer in någon på sniper. Vem fan ska komma in igen? Lägg in nu. Jaha. Vad är det? Du är in igen. Vi ska ha ny server. Vad ett jävla krig på sniper in. Ja. Jag sticker upp nu. Jag vet inte om jag ska våga gå längre ner nu, men... Ta ett load, Mac. Vi loggar. Okej. Okay. Loggar du med då, Power? Ja. Jag loggar i alla fall. Gör det. Freddy menar du väl? Ja, Freddy menar jag. Du blandar du och jag? Ja. User joined your channel. User joined your channel. Jag väntar nog på er. Vi ska ska vi komma ut på privat först? Jag är på väg dit nu. Ja. Vänta 5 minuter på er. Mike, vi loggar inte in på privat server, men vi tar den här spawn och vi kommer ju få bra. Okej. Okay. Hade tog jag verkligen en headshot på honom alltså? Ja, du fick en hårspawn. Du sköt av honom hjälmen. Jaha, kör rädd. Du fick han inget bränt skada alls då ju. Fan också. Jag såg ju hjälmen. Du vet du. Jävla fireman här tar det. Hjälmjävlar, han hade inte varit en hjälm så alla var död där. Enda gången man får ett headshot så har han hjälmjäveln i vägen. Ja. Den ramlar av allt för ofta alltså. Den ramlar aldrig av när jag blir skjuten. Varje gång man ska HS-a någon med sniper så ramlar den av bara. När jag blir HS-a då ramlar hjälmen aldrig av, men när fucking när jag skjuter någon då flyger hjälmen av i partiet. User left your channel. Jag har varit i VSS hade huvuden åkt av nu så att... User left your channel. Det är konstigt att när man själv blir snipad så dör man alltid på ett shot, men inte de andra. Nej, konstigt. Visst, jag blev one-shotad på en mouse en gång så full skill tree och allting. Har vi valt en ny server, killar?
Nej, jag ska möta på privat först. Ja. Det samma tänker. På privat. Vad är Perben som är kul? Men ska vi pröva ett annat spawn än Hill eller? Kan vi gå? Vi kan säkert det. Jag vet, jag tycker ju sörspawn på Hill är jävligt bra. Jag vet inte hur du tycker om ni kör, om vi kör från campussidan som är över vattnet och går in där vid knarkhuset, den vägen. Det också kan jag gå. För då har man ju ändå det lilla huset där, vet, som man kan stå mellan gäret och det där huset. Och då kan man ju se ner till lillgaraget. Du kan ju se mot ön och du ser ju ändå upp på garaget. Du ser ju beach house och allting. Från det gäret, runt det gäret omkring det knarkhuset där och hotellet där. Jag vet inte. Men då är vi långt bort till helvete fel så fall, gör du. Men vi kommer kunna ta dem i art i bakdöm. Ja, jo. Men vi ska spana från andra sidan så är vi ensamma i art, så det är, ja. Ja, men fan, vi kör väl art på en sniper då? Men det är frågan. Alla är ju det, så vi ska byta kanske. Jag ska bara logga privat så. Inget väldigt. Vad? Någon kan ta art med en sniper. Ja, vem är det som tar vem här? Lite sniper. Jag loggar med Lars där. Ja, vi kör ett spawn till då, så det då. Så länge så testar vi en ny spawn sen då. Bara så info, hvis jag behöver bruka night vision, blir det bli natta nu. Börjar bli natt nu? Ja. Ja, klockan är snart åtta. Typ åtta. Åh, fan. Åh. Oh, ja, det är fan använd gamla går. Det är 8 minuter kvar till natt, så det är nog lugnt. Nej, jag går in med en annan gubbe. Jag har en gubbe i nätet med nightvision, men då kör jag MN7 istället. Det gör du rätt. Åh, nej, det jag vet. Ja, jag är klar. Bara finna servern och dere är klara. Jag är helt klar. Men vadå på vrång pärspår? Då hade det kaps inne eller någonting, eller slog för fort eller någonting. Yes, kaps var på. Gött eller gött, gött. Du är synsk, Mike. Nu tänker jag att du har en ny spawn med en annan gubbe. Alltså, byter gubben henne? Jo. Jag var rätt bra ändå, jag stod ju nästan bort i det vi var innan nu. Och... logga in på privaten. Nej, på privaten. Det var ganska konstigt att en snubbe blev skjuten av en AVM igår när vi körde. Och så kom jag bakom honom med Honey Badger och var tvungen att skjuta 30 skott igen, för han skulle dra. 30 skott? 30 skott, jag stod typ en meter från honom. Gött. Och jag prickade alla, jag hade full grip på hela skjuten. Du prickade inte alla i huvudet kanske, men... jo då, eller ja, nästan alla. Nej, det gjorde man inte. Men då tänkte jag att man borde väl dö på mindre än 30 skott. Så. Jag tror jag hade 10 skott i en Honeybee eller liknande. Jag fick 2 killar på den här skottarna, men dock var de nästan Bambi, så... de kan ju inte ha så mycket HP kvar i så fall. Ja, det var ju nyinspannade bara två. Jag spannade in samtidigt, jag spannade lite före dem. Sprang och gömde dem bakom sten, så gick de förbi min sten. Och trodde att det var på en annan ställe, så jag gick fram och bara sprang ner dem. De var på öppet fält, så de kunde... sista kulan så dog den sista killen bara... dusch! Annars hade jag inte haft några skott kvar. Och de hade 2 vapen på sig, så... då kallade jag mig hacker. Sen... Mike the Hacker. Ja. Precis, jag är ju verkligen en sån hacker som jag är, vet du. Mike the Big Mike the Hack. Den som tror det är, han är ju efterbliven på riktigt. om jag ska relama någon av mina karaktärer, ska jag fan döpa den till Mike the Hack.
Du kan väl döpa inte Kalle med kuken istället. Det kan jag också döpa. Tajbroka Måke. Mike Timewhite, inviten. Kan jag veta vart du är? Där? Ska jag också köra sniper? Kör vad du vill. Du ska väl köra, du ska väl vara täcka upp mig när de kommer rusa mig bakifrån. Det kommer alltid någon jävla P90 bakom mig. Det kommer alltid någon jävla mongo bakom mig med mina P90 och spränga ner och ta min buss och logga. Det är standard när det gäller mig, så ja. Ja, då får du fan ta logga bredvid mig. Eller jag får logga bredvid mig. Nej, jag kommer stå och sikta bakåt hela tiden, för han kommer komma bakifrån hela tiden. Så skit i kolla framåt. Du kommer, det, alltså jag lovar dig, om du skulle göra det skulle komma någon fram för första gången och skjuta ner. Men alla loggar hill, eller? Tror du? Då får vi vara lite rebeller och inte logga då. Jag hatar egentligen fan, art, så... Ja, heller vi... Ja, ska jag ta Night Vision Google med 0%? Då kör vi. Ja, ta dem. Ja, de funkar ju, eller hur? Det är det viktigaste. Vi tar inte art, vi tar en annat. Vi tar en annat smask. Vi tar mittemot snipergill där, sten långt bort in där i skogen här, tar vi. Jag bara tar på mig något roligt för. Art, jag hatar att spana art, ja. Fan, det värsta jag vet. Det värsta jag vet. Art är ju det bästa stället att spana på. Nej, jag tycker inte det. Alltså, det är ju lättast att gömma sig där. Sniper Hill, det står bara alla ESP och skjuter genom träden. Jag gillar faktiskt Lake och Beach, den sidan faktiskt bättre. Men Lake spawn är rolig. Om man springer mot Beach House direkt. Nej, det kom in i Rus 2, eller Rus Stronghold-huset där. Den är fin, den är fin, det var ju den bakhågen där och göttade sig. Nice, ingen spring. Har du valt så bra? Snart eller? Jag är klar, det. Jag måste bara springa några meter till. Han är klar. Jag är nog klar snart också, jag loggar ut nu. Hon meter här, hon meter där. Hur många meter det? Så är det 23 sådana, eller? Jag loggar. Trevligt det gör. Night om 2 minuter. Oh, jag vet. Gött. Det är förresten att joina den servern. Ja, nu ser vi att hon är sådär. Det ordnar vi. Är samma server, eller? Nej. Lite här på den där. Ta den, tar den över... Ni behöver nog inte gärna säga vilken server vi går in på, så ni är bussiga. Gå och bara posta i chatten. Se då. Det går bra. Your channel was edited. Ja, joina den. Okej. Okay. Då, men... Det är bra. Joina den server. Ja, jo. Då. Det är bra. Skaka. Nå blir vi inbått av alle sammen, for når jeg velger server så går det til døden. Ostkake. Eller ostkake. Har du det også som, Larsen? Ostkake. Ja. User joined your channel. User joined your channel. Der, ja. Mykla begrenset. Gjorde det, han sa det. Men den er god. Be quiet, guys. Really. Be quiet. Du har ro. Det funker litt. Fucking skikt. Det är svenska, vet du. Ja, det är svenska, vet du. Vilket? Man har kallade folk. Men går alla svenskarna? Vilket? Jag skvattar en spawning där, Larsen. Så som du inte hade arma, så... Jag har en Barbie med M107. Snart är inne. Vi fick en skitdålig spawn. Asså? Mm. Jag tror det snart bättre att vänta 5 minuter, så det var sticklig natt. Ja, vilken skitspån. Jag ser ingenting, vet du. Mike, är du inne eller? Jo. Du ser någonting då, men du... Hör du? Snart är inne. Vad är det lilla grej? Var det rätt server jag fick nu än? Jaha, jag skrev... Jag loggade in på fel server, gött. Jag såg fel, sorry. What the fuck, man kan ju röra trädet, tror
Hur många? Vem är det? En. Är det ni som skjuter? Ja. Vad är de då? Han fick noja eller? Jag skjuter rätt över med fel. Jag skjuter rätt på honom. Mike, jag väntar upp i fordon. Jag sa var den var för jag skjuter ut. Jag fick dåligt igen när du träffade. Pangera? Nej. Jag var säker på att jag skulle ta honom så skjuter jag över. Borde man sätta på night vision här nu eller? Nej, eller det blir inget bra. Vänta lite till. Gör du så, men se till ifall du ser någon. Jaha. 3 sekunder. Jag hatar att löpa nedöver här. Vad du? Hatar att löpa nedöver här. Ja, det är på marken. Ja. Fan, många vi. Vi bara rör sig ner. Ta det. Hadde våpen han på Red Devon eller? Hadde våpen hjelm tror jeg, til det på. Sykt heavy gear altså. Hva var han her og hva da? Du! Det er det! Han er død. Du, det er en inn... Det er vel Red... du er? Tok en. Bakken. Minus 40. Veses, oi. Han hadde det, ja. Fan, vi skrämdes, vet du. Vilken skitspawn vi fick då. Ja, jag vet. Det är det värsta spawnet, tänker jag. Jag bara tar. Hon är det. Teddy blir bra. Har du varit och säkrat den platsen nu eller? Ja. Jag vet inte, det var helt hundra på att någon inte har loggat in, men så den är ganska säker. Sitter du ute? Jävla power. Cover, jag löper. Han är riktigt fick. Och jag hatar den här tiden på dagen, nu är night vision helt useless. Nej, jag tänkte bra, man ser inte bra med night vision, man ser inte bra utan. Var det är vi? Vi är rätt ljus den alltså. Ja, det var oss. Vem som skrämmer mig? Det är ingen i Red Devil. Ja, ånga vad är det, så jävla skönt det. Jävla många. Då betar man en väg igenom. 4 inte ens nere, ska vi komma eller komma? Ja, nu är det mer risk att vi som är bort i skogen blir döda bakifrån istället. Jag kan vara färdig där det kommer där. Ja, ja. Jävlar vad många det är. Många. Skitbra. Bakom marken. Ruscha då. Push the fire då. Har du koll bakom någonting? Alla var rushar lite så jävla. Det var bak garagen tror jag. Men det är kanske på garagen. Men bakom market, jag såg en när de gick emellan vid med. Okej. Okay. De är, det är mer än en alltså. Åker de ner? Inne i små market. Bakom. Där? Ja, vart får det? Skulle vi dra ut sidan kanske? En, ser jag. Ja, fan, vi går runt. Är de inne i market nu? 2, 3 stycken. Pass på garagen, tycker jag står någon där. Hej, Mike, kom, flankar du PD? Ja, just det. Flankar PD. Det är ingen på garagen. Du kan icke skjuta genom hyllorna. Det är så bara sniper. Bara köra. Är de bakom filmar? Nej, de är liksom... Är det någon på garage, alltså? Okej, jag pushar smart för att cover det. Ingen på garage. Telefon BB. Max, ska vi gå upp på PD eller? Det är bara ett... Eller ska vi bara köra bort? Det är 3. Det är 2 på en sida och så är det... Ja, Max, då kommer vi... Med granater eller? Poppar upp. Det är nummer du kommer. Där. Vad? Vad tror vi då?
PD, ska vi droppa PD? Nej. Är det så där? Vi hjälper dem täcka de här borta. Det här blir gøy. Reloot. Ja, de är tre stycken inne i mig. Du har det? Nej, nej. Det fulger. Den fulgerar tror jag. Ja, det är det med rusha då. Hopp det in. Håll fast dig. Åh, klart. Jag vet inte grupp, så vi kan dubbelbygga eller kvittare. Wow. Vad som träffar mig? Ja, Jimmy och Gribbe. Kalle, är Jimmy och... Kalle, din tur. Nej, fuck you, du får gå. Din tur. Akta, akta! Gör det likt. Steven, Tom, kan du akta lite grann bara? Vänta! Vem är Floyd the Pink? Luta, ta hans jävla... Ja, vad heter det? Right shield. Ja, och lägg upp den så att du kan ställa upp. Passa på nu! Ja, då skjuter man av igen. Det är ju så jävla... Jag går i grupp och rushar alla som en. Okej, någon är white. Mike, du är white alla. Jag är white. Jag är nummer 4. Nummer 4 är jag. Nummer 11. White nummer 16. 15. Jag är white nummer 16. Var som inte har fått in white? Ja. Nummer och namn. Asså... Alla är inne på ett som är kanske då? Jag har lite hjälp. Vi kör alla. Okej. Okay. Jag har som bara löper på. Jimmy Snipes, du är inte tagit in i inviten. Du är inte med grupp. Nej, jag tror du är siktig. Vilket nummer? Jag har inte fått en invite. Ja, mommi. Säg namn och nummer, så får du det. Jimmy Snipes, 18. Har du gått till vänster, har du gått till höger? Ja, jag har inget med liv, vad du det Lasse? Det var 2. De är 3 styck. De är 2 stycken, en har lagat. Jag tror. Ja, en har lagat, han fick slupa. Ja, ta det. Gott. Okej, okay, ja, men ta till vänster, jag säger den kring till höger. Killa, Nej, jag vet inte. Ska vi? Vi får löpa allsammans samman. Alla rör samtidigt. Okej. Okay. Ronar inte har. Snipare kan stå vid fire station vid vita muren och så kan... Det som jag gör bara. Larsen, hörde någon steppa bakom oss? Eller bara jag? Nej, jag hörde jag, blev lite rädd på honom. Ja, jag tyckte jag hörde någon steppa. Jag kommer, jag checkar på fire station. Ja. Det finns ju på andra sidan. Gå på höger sidan du. Eller, höger. Men killar, vad fan, jag stod ju här framme. Okej, push, push. Push, Kalle. Push. Jag kan inte ha sikta mot mig. Gör inte det. Gå i mitten, gå på höger sida. Hopp runt. Gör något. Det var så vanskelig. Jag vill på höger sida. Gå ner. Steventon, go go. Kan jag få låna Sajdan som är där eller? Ja, låna den då. Måste okay. Låna ett par man då. Jag lånar inte Tarap som han har. Alltså vi gör ingenting, vad fan händer? Är det inte vi små? Men marsch mig in igen som inte har nomi. Jag snackar ju här i gruppen, nej. Nej, nej. Då har vi bara... Du må komma ner bort till höger. Gå ut i huvudet.
Eller det har jeg utenfor. Står fint da. Ja, dere må gjøre noe snart, altså. Ja, du. Faen, men er du faen logger når vi gjør noe nå? Det står en bakom där, men jag träffar inte honom när jag skjuter igen, för jag fastnar ju den hylljäveln. Jag har en till här framme. Jag, det som stoppar i mitt 45 mag så kör jag för fan. Jag behöver, oh shit. Tack för att du sa mag. Okej. Okay. Ja. Är någon man angriper dig för det? Ja, fort då. Följ ut min gispånare också. Vilken är det här? Jeg skal spåne en tur med granater. Jag har to granater. Men ni blir rusla de 10 andra klaringarna om vi inte går nu, alltså. Ja, för det kommer... Kalle, Kalle, varsågod, nu är Kalle. Det är lugnt, kom, alltså. Gå. Det är lugnt. Mm. Hopp left. Hey, kom hit, yes. Kom hit. Nej, du går. Jag kan du springer fram. Vi kommer bort. Han kommer döda mig, Kalle. Nej, du har honeybatcher. Ja, men... Du passerar så. Kalle, 1, 2, 3, så löper vi, okej? Okay? Ja, du hör Kalle. Åh, fuck! Åh gud, det där var inte bra. Ge mig Charlie. Samtidigt, kör bara! Ja, det är fint. Bra. Det här måste vara mycket raskare, alltså. Egentligen. Oh my det god. Det är långt. Bra gjort, men... det är inte lång tid. det kanske är under 2 minuter. Jag har lyssnat om jag hade haft snar. Garagetaket. User joined your channel. Men det är som joinar. Jag får väl Jimmy slå den här grejen ligga här, eller vad ska vi göra? Nej, jag kommer. Det är en kille bakom Mossy. Var? Mot vilken Mossy? Vi är RV-bilen bakom Mossy North. Martin! Ja. Alltså, vi skulle bli här i mitt, bara så du vet det. Åh fan, du dödde sammen vi. Ja. Han kommer skjuta igen med oss. Trade medicine. Nej väl. Vad är jag bakom, sa du? Mossy, RC-bilen bakom Mossy Mård. Jo, du tog antiden som låg på här. Bakom själva huset, eller? Jag hade 3 antid, 2 pain och 2 bandager. Jag hörde steps till RC-bilen. Är det stora bussen, menar du? Den stora bussen, eller? Ja. Okej, den stora bussen, okej. Du ser inte var han är från, du ser bara från PD. Nu har jag en steppa igen. Vart man dava här, då? Ja, du. Eller vem var det som tog på? Jag manglar 3 skild också. Det är helt brukt. Ja, men... Ja, det är jävligt... Ser du det? Det är gott brukt, det. Ja, oh, ni lotar inte mina grejer, va? Nej. Kalas, jag kommer här nu. Jo, alla har lutat. Vart är han och hans? Ligger... Jag tar upp ligger... min... Jag tar upp jag min skada. Jag manglar 90 skudd också. Mm. Ready, kom och så pushar vi han här vid Arvinen. Seriöst? Mm. Där är vi Mossy här, tydligvis. Jag manglar lite drit mycket. Jag manglar på... Nej, 120 skudd manglar jag. 120 skudd? Ja, hur manglar du? Jesus. Vad sa du? Han har bara right shield där. Jag manglar 120 skudd och... Ja, medicin min och... Tog ni han? Ja, han har det. Bra. Och så det enda som jag... Här mina healings. Ja, men jag har tagit det, ja. De är aha, inne i det där jävla röret. Måste springa hämta en nya. Vad var det för några? Jag dräppte de två vid bak till hyllan, det tog jag. Jag springer meds, jag har meds till att dela. Är någon som har meds? Vem är som tränger meds? Ska alla hinna låta upp det de har och så byter vi server för den här recreator. Vad heter det? Här hoppar i market. Harry står på mitt i allt. Jag har pratat med en ting. Stan eller sånt. Med så chill. Tack. Ja. Ska vi slå sönder alla saker då? Bror. Sönder grejerna. Floyd the Pinks. Nu dog det här tydligen. Hedberg! Ska vi vara i grupp eller vad? Kan vi vara så länge. Ja, ska jag invite resten av dem? Ja. Din unga. Ja, oh my eyes! Tack, jag väger upp med någon. Likar du teamkille?
Vad händer då, Evi? Du byter server, eller? Fuck this, Saddam on my god. Det är en kille vid Lake. Lake spawn. Ja. Vem har tagit Magsa nu? Hvordan ser du det? Hvem som snakker nå? Hvor vi leker på nå? På andre siden leker liksom? Hallo? Hallo? Hei. Hvem som call out? Har du lurt hjelp på? Hallo? Ja. Hvem calla? Ink, er det deg? Det var Sonny som kollade ut på Lake, eller på Beach. Ja, det var jag som såg Laken. Men så ser jag en das. En liten huvudstump hoppa upp bakom en sån här klippa. Bort på Lake alltså, är det där borta igen? Nej, jag kan slå den barrikanen minne, då blir jag sur. Ja, jag har inte slått den nu. Då skjuter jag dig rätt och slett. Det är gruppa så jag lyckte. Men jag kan dräppa, jag bara ser det. Nej, inte slå ner minne ting. Kukue. Kosta pengar. Vad fan? Power? Vad sa jag? Vad har jag sagt till det? Nej, vi byter server och så är det helt tomt. Där ända borta. Ja, han kommer locka en av sig. Han lär ju locka. Han var här, tror jag. Jag tror inte de, jag tror de pushar faktiskt. Ja, det gjør vel det. Hvor er de da? Si hvor de er da. Hvor er de? Hvor er de? Fy faen, jeg drepte de i overbanken, og da fikk ikke noe rep. Hæ? Ja. Nei, de skjøt jo en jævla masse. Hallo, er dere rett nedenfor, rett nedenfor her? Nej, det är något som inte får ta. Rolla lite. Nej. Pegget. Oj. Är det någon? Visst är det inte det som pushar det här? Ja, vad fan är han där nere eller jollar? Det är två stycken där nere. Det är bakom fems. Han tänker. Sköt av hjälmen på den ena av dem. Hva faen? What? Jeg dør. Hva er det dere gjør for? Dere er 100 stykker opp på garasjen, står og fapper. Og så er det noen som kommer til å få band. Det er bare bullshit. Jævla dritt. User disconnected from your channel. En av dem dør i alle fall. Jeg har ikke flere karakterer. Hvert er de? Han svarte er de. Døde en bakom fönst. Ja, de er døde her oppe. Det er også en der. Han vil bort til kylden. Ja, det hittet han, men han døde her faen. Alle er døde. Ja. Halvparten av oss er døde, eller? Yes. Hvem var det som døde her? Det var bare jeg. Hva jævla? Wow! Hacker! Hacker! Hvert er han hans? Hvert er han? Han är one-klickad med min jävla tater. Dobby utan ex-dobby. Okej. Det var en hacker. Jag loggar. Hjelmen. Fløya. Alla har logget ut nu. Nej, jag loggar nå. Fan vad kul alltså att man dör. Ska vi ta span på privaten eller? Så att vi alla får den närvaro. Jag tror det. Ja. Eller ett fett eller bullshit spelat. Var det bondkedjan? Jag är direkt från delspan med alla tränar alltid möjligt. Ja. Jag har träffat mig i huvudet tre gånger så hjälmen datta. Vi fixar det att stryka mig. Okej. Okay. Det är roligt. Vad ska vi? Kan ju vara någon av de killarna vi dödade innan som får satt in din bak där så blir han förbannad så kan du sätta på hacka och trycka in igen. Kan ju vara det.
Eller så var det bara en annan random person som kom in bara och tyckte att åh fan, jag kan skjuta den därifrån. Gött. Nu är du långsökt. Ja, vad vet jag, vad vet jag. Do you wanna be my lover? Ska jag köra på ditt Supreme account? Klick, klack, snut. Så var saken slut. Ja, men alltså, den här mobilen är så jävla kass. Jävlar, det gick bra. I alla fall döda någon snubbe. Gjorde jag. Vi är på väg, vi är på priven nu eller? Ja. Ja, vi är på priven. Vi bytte spån lite grann, tror jag. Yes. Jag kan mycket ta med Lake, var det? Hej. Yes, kan vi göra. Ja. Har du någon stänning på dig? Ett extra. Nej. Ja, det är det bra. Ska vi ta det direkt om man loggar ut till Beach House då, eller? Så ska vi ta och se vad man får för spån då, eller? Ska vi ta det ner vid Lillegarsen? Ja, jag måste banka skit. Är det någon som har... Tars. Ja, jag har en tars. Jag fick den nyss. Vill du byta? Nej, vad har du fick den av? Men det är... Någon som vill byta tars. Var det någon av er som dog i Woodenshielden? Där jag dödade han? Ja, jag gjorde det. Han dog där. Jag antar ju det. Bakom staketet. Jag borde dog där också. Det låg så mycket loot. Det är som man säger. Vad vill du byta tars mot? Ja. Ja, du sa någonting om Tars. Ja, jag har Tars. För? Jesus. Många? Jag har 7 stycken. Jag vill ha 7 för den. Är det ammo i den eller något sånt då? Ja, för fan. No thanks. Nej. Vad ligger priserna på nu för tiden? Allt har lagt sjukt som fan. Snipers är inte dyra. Och även om de är lätt att få, det är helt med vad de var för. 5 för den då. Ja, tjur. Nej, du får 100 stycken. Ja. Ja. Kom inte mer. Är du då? Jag stod i mina rockers. Oh, nej. Ska du byta en för en, eller vad fan sa du? Fem för en. Ja, du sa en för en. Ja, just det. Jag kan inte ha dem på mig nu. Men jag kan ta en 5 stycken nu, så kan jag ge det sen. Ja, jag har inte 500 rockers, såg jag nu. Ja, det får du get to date, mate. Vi har en här. Vänta, jag behöver fucking night vision också. Är det ammo i bössarna eller inte ammo i bössarna? Bössarna. Det är 20... Men... BSS. Här är hon hans William Goggles eller? Eller jo då, jag får jag loot ju. Här. Att fanns viljan eller? Det gör du fel. Nej, de är bara 100% på fan. Det är ju alla sönder. Vad kör vi ses kanske då? Jag gör det bara för att jag var så snäll och gå med en sån. Oh, best. Ser du solen? Drog några nu, eller? Ja. Drog sig snart, va? Ja, men vilken spån tar vi, grabbar? Kakospånen tar vi. Har ni bestämt er? Ett här, har du 20 eller 10 clips? Vad sa du? Har du 10 eller 20 clips? 10.
Jag har 20 annars. Mina 20 ligger i min gear. Sjuk 20 bra. Har du en hammare eller? Garaget. Vilken spawn tar vi? Too soon. Mike, vart är du? Jag står bort till polisbilen mitt i byn och försöker lota upp en flaska med vatten, men det gick inte med. Nej, skiter det. Skiter vi den. Give me the stuff for the lockets. Nej, du får tillbaka den här lockets. Någon som har en extra ställning. Jag tar man upp picket. Jag droppar de här alltså. Martin, har du ett extra ställning? Nej. Bro, heavy. Piss off mig. Piss off, man. You stupid. You stupid. No, I'm not. Inget om att ha 5 skott i 10 klipp man kan få. No. I VSS. Sorry, brother. Hallå. Det är Mr. Killer. You stupid. Va? Mr. Killer? You person. Ja. Han skrev hallå. Hallå, vem fan är Power? Det är Power. Ja, vad fan sitter han och skriver att jag är SPR och grejer för? Rör det. Han är en fäget. Han skrev pokade med att skriva att jag ska sluta i ESP. Vad fan snackar han om? Det var för att call out att det var någon i Lake Spawn, tror jag. För att jag säger att jag såg någon så är ESP alltså. Japp. Okej. Power legit, eller så Power, vad fan heter det? Sluta whina med Power. Nej, ja, han har loggat ut när jag läste det där meddelandet, men jag blir fett irriterad. Det är bara en box på käften. Ja. Jag tror inte nu är det så negativ stämning. Jag tycker vi alla duktar i röva på varandra och har roligt. Men vadå, ifall någon gör en kolla kungen har talat. Spel, jag fattar inte. Nej, det har man inte, men han kanske trodde att du var längre bort så att du inte skulle kunna se honom Flake. För han kanske, det var så många som trodde att du var en annan person. Så därför trodde han att han ser ut honom där, för han står ju framför market och så kanske det var någon annan han kollade på. Så det vet inte han. Ja, jag stod fan mitt missförstånd. På vägen mellan market och Mossy. Jag loggar där, för fan. Eller så är det han som har ESP. Nu blir det bara kolla till den där Lars som säkert inte streamar. You die. Var ska vi logga då? Om jag sopar till dig nu, blir du arg då? Vad sa du till? Om jag sopar till dig nu, blir du arg. Är du grym för? Ja. Och du får du fan mälla för jag har bara DX. Jaha. Larsen! Hur många DX har du på dig? Larsen! Va? Va? Han driver. Nej, han driver rätt med sina roliga. Jag vet inte, jag pratar med. Jag ger mig en DX, jag ger dig lite så här antibiotika och pain. Jag har ingen DX. Nej, men skit ner dig då. Du har redan haft säkert såhär fucking 150 000 stycken. Nej. Jävla faggot. Fucking faggot. Nej. Faggot. Bara ibland. Bara ibland. Faggot. User joined your channel. Bara på torsdagen. Det var ett jävla tjatande. Ja, men det var en gutta. Tjenare. God dag i stugan. Ja, typ alla vilka logga ut här och ta en spån och bara in och kötta på en service där vi brukar sitta 10 pers i en kanal. Men det är roligare att sitta en... Ska vi logga? Får jag logga med dig här eller? Får jag logga med dig här? Kan vi bara sitta slöja så skaffa Sky Premium så drar alla på camen och sitter i samtal? Låt som en plan. Inte för att jag har en webcamma överhuvudtaget, men vi... Nej, skicka postadress jag skickar. Du ringde aldrig. Nej, jag var upptagen i helgen med att vara i Göteborg. Fäget. Oj. Var du i Göteborg också, eller? Nej, vi var aldrig i Göteborg. Vi skulle egentligen dit. Ja, jag tänkte, jag glömde bort det när jag var halvvägs in till Göteborg att jag skulle ta upp med ditt nummer. Men jag glömde fan bort det, sen så orkar jag inte vända och åka och hämta det, så...
Men jag kommer ihåg att, ja. Det är ändå fler gånger. Ja, ja, för fan. Jag ska upp igenom nästa helg. Ja, nu kan vi tappa så istället. Han ska ha fest. Ska du ha fest? Ja. Åh, oh, det låter intressant. Mhm. Ja. Blir det några grejer? Nu ser vi här. Det jabbar, det är svenska röst, fan. Ja, vi kör. Ja, tycker du vi tjötar lite grann, eller? Ja, då går vi i helvete. Jag väntar på att vi har sett en server i description, ja. Om man kan gå in. Är det fest i hennes mun? Det är bara du som får komma. Ja. Det var du som får komma. Ja. Han var dålig. Den var dålig den. Damn son. Åh, Kittis vaknar med. God morgon. Ja, Kittis vill jag vakna. Ja. Ja, ja, vilka server är det då? Jag har inte bestämt än. Vilken pinne server då? Där kommer det någon server. Men ja, då loggar vi in då väl. Kanske har du vaccin? Nej, det är inte det. Jo, det blir bra. Det blir bra. Är du sjuk i skallen eller? Det är antingen Dan eller Andy 40. Eller så har vi två snap under, det är 20. Nej, vi tar den som du skrev. En röd description. Vart loggar vi då? Ja, vi loggade på... Ska du in på den, Martin? Ja, ska jag. Oj. Ja, logga in. Self-promotion. Loggar in. På. Den som har beskrivit description. Vad verkar jag? De loggar in jävlar på server-moppa. Tar du det själv, va? Den som Tybis och Arga snickaren har skrivit, den har jag loggat in på. Ja, nu kör vi. Nu loggar jag in. Yes, den. Och vart ska vi logga då? Och vart ska vi gå? Ja. Bara logget och kopplar in. Jag har loggat in. Jag blir ganska alene här nu. Den server hoppar rätt fint när vi joinar. User joined your channel. Det är 10 personer som joinar så. Har det out då? Fuck. Den poppar med mer än 10 personer. Oh damn. Du som går ner Bambi, du kommer en zombie bakom dig nu. Vilket server? Det står i... Chatten. PP1. Chatt. Jesus Christ. Jag ser det. Snygg räddning den här killen. Jag skrev. Check it. Åh, det spawnar jag. Two in, smickar med vars. Bad. Så är det uppställda 60 sekunder, ser du va? Och det är för lite nästa. Ja, det spawnar in random sen. Oh my god! Gött! Oh my god! Ja, jag är där. Jag blir av folk det här. Där dog jag med. Dog du? Jag får fan spawnar in 4 pers med oss. Jag oh jävlar. En står på mitt lik, han är fet sen. Fan vad gud. Jag är död. Nej. Nej. Mike. Yes. Minns du han som dödade mig för någon dag sen som alltid dödade mig samma person med snipen? Ja. Det var han som dödade mig nu. Så lång tid tog det att dö liksom? Jag loggade direkt in i här för jag ska ha tillbaka de tingarna. Åh, det är den jobbiga jäveln som inte dör heller. Det var inte han som inte dog. Han är odödlig, det är allt smacken i huvudet. Åh, nu måste vi in hela gänget, vi kan ta den jäveln. Alla måste skjuta honom samtidigt, jag vet för han ska dö, den jävla mongot alltså. Loggar folk in igen? Alla in? Loggar folk in igen eller? Ja, selvfølgelig. Fan, det ligger masse sniper her nå. Jeg ligger full. Jeg har avslått 2 skott. Jeg rakk ikke å skyte engang. Jeg rakk å miste spawn på direction, det var så dumt. Vart dog den hans allihopa da, så man vet hvor de er? Sniper i spawnen der vi bruker da. Okej, det var til langt, det var til gjennom. Og der ble han 10 degs rikere. Går det med 10 DX'er? Ja, går bare inn i DX. Ja, så spawner jeg helt sør på hill. What the fuck? Det var jo kjedelig da. Någon dog sør på hill ved stenen, bort av dem från byen.
Så det är full Erkul inne på staden med. Gött. Ja. Kan vara Erkul och gänget som är inne i stan också, vet man inte. 57% Jag blir rushad. Ja, då. Du var, det var den som var bredvid mig nästan där. Du som är sör på hill, snipen. Ja. Jag dör den. Jag blir rushad direkt och dog. Ja, jag vet inte. Jag har fått bort den här hill. Jaha, ja, du kommer långt där bakom. Ja. För att komma bak till. Ja, ja. Fan vad folk är på hill alltså. Det är knökarna folk på hill. Ja, det är bara jag kvar. Ja, jag är synd. Jag dog så fort jag slog spawn protection. Jag sprang och så bakom scenen kom det upp en kille och sprang ner mig med en tar eller någonting tror jag. Han hade inte ens skjutit ett skott, jag tänkte noskopa, men det hann inte ens det. Ja, det är väldigt mycket skott för sniper hela tiden. Ja, det är gött, det är det. Då byter vi spawn, tycker jag. Vem är det som spanar på hill? Ja, jag är på hill. Ah, ja. Jag är där på hill. Ja, vad trodde du? Nej, vet du vad? Jag ser två. Just att välja såna jävla... In och dör jag också. Jag också var inne, men jag ska ta en annan spawn nu. In på den samma där i alla fall. Det är krig där på den samma, tror jag. Det är folk överallt alltså, det är, jag skojar inte, överallt. Vi kan ju ta en annan serv också om ni vill då, men... På vad ni vill. Jag tror att de är alltså alla serv. Ohaha, eller hur? Det är någon som ghostar alltså. Ja, det är ghostar överallt där. Jag hörde ett knife hit och så var jag död. Ja, ah, så på sen. Så antagligen ser det 3x3x3 typ. Ja, han dröpte mig va. Han var plötsligt på hillan. Ja, han är inbottar och superjampar. Fy fan vad tråkigt. Oh my god. Ja, det börjar bra det här. Det börjar bara fint, Kisvitt. Nu tar vi... Nu ger vi upp och så går mest upp i oss och tar med en ny spawn. Den jävla springer mot, så flyger han upp i luften och dör han. Alltså. Ja, det här lär ju kolla oss igen alltså. Försökte du tog sprayen igen, eller? Ja. Ja, det var väl en... Det kan man ju räkna ut med rövhålet att det skulle komma in en hacker på en där med mest folk på. Det är klart det kommer in folk där och hackar, det fattar man ju. Ja, han kör no fucks given han. Ja. Han tycker det är skoj han, säkert. Vad händer? Ja, vi ger upp igen och så tar vi nytt spawn. Inte det spawnet helst. Jag har bytt spawn. Nej, nej. Men du vet server. Loading game data för hela jävla tiden. Ja, då har någon spawn i luften. Mm. Your channel was edited. Vad fan är det dag nu? Ja. Ja, spana in med... Men fan, fort blir det dag då? Det är bara... Det är natt i en halvtimme. Nu är det dag i en och en halvtimme. Vem är han? Vem är Peace? Dagen är tre gånger längre. Vem är Peace and Love Weed? Vad fan tror du? Ja, det måste vara du. Jag vill inne på någon server, men nu. Nej, vi loggar in och så byter vi spawn allihopa. Jag ska dra för dig för din spawn. Ja, vi loggar väl lillegarsen.
De har sör på hillen, där folk på hillen är. De söker in. Ja, vi går genom gräset. Med steinen. Vem är som har sör på hill? Jag är på hill. Ja, det är någon på steinen, helt sör på toppen av hill. Okej. Okay. Han har VSS, tror jag. Han bommade mig på 4 skudd. Han bara usig, så jag får liksom inte gjort stora grejer. Har du många, vet du, väskor? Det är bra. Det är inne i global. Nej, ingen. Ja, de har redan hunnit logga med alla vapen, så alltså, de är nöjda nu, så är vi tom, servern är halvtom nu säkert, kan jag tänka mig. Jag får ju 53 inne. Ja, okej. Okay. Det är många med sniper inne i byn, vet jag. Kommer inte, jag går längre. Det är typ 6 stycken uppe på garaget, och de är kvar, som ni vet. Jag kör med det same. Du får logga ut om du vill, Persson, alltså. Ja, då. Vem med shrimps då? Bubba, det är jag. Han kommer ju skjuta ihjäl dig, Martin, alltså. Nej. Jävlar. Tänk igenom. Avgöra. Mouse ser det som jag. Den är grön då. Ja, det kom ljudet på spelet också. Fan roligt. Ja, helvete vad chockande det var. Jävla syrsorna, kan inte någon döda syrsjäveln så han håller käften? Ny server. Yes, och ny spawn också. Ja, jag jobbar på det. Fan, vad är det här? Vad är de? Visst, det är de. Jag vill ha ett miljövapen alltså. Slå den en gång, slå den en gång också. Samarbete. Fan, har du nästan kunnat slå mig där ju? Ja, du får vara snabbare bort bara. Fan, nu är det två asiater där inne. I like a some booty, big boy. Big boy. You like big body, big boy. Så rullar väl. Säger du? Vilken spawn har du, Freddy? Ja, jag loggar den. Sniper. Vad fan, finns inga items här? Man kan nyss bli spawnat. Men inte vara rädd, vi kan döda en zombie så får du en sån. Vadå? Vilken spån är du på väg till, Mike? Denna här bakom. Nu kommer det bli slagen och så. Åh, oh, jävlar vad nära bakom! Oj, men vad fan? Han slog mig. Är någon som har ett grönt bandage? Nej.
Vem, sista, vem behöver en bandage då? Jag. Vem fan är jag? Baj, bajs. Jag. Alltså inte Asian girl. Så var du? Den. Jag är Asian girl nu, kolla. Aha, ja. Vad sa du? Jag började till sådana tetar. Berätta. Fan dålig med looter var jag överallt. Jag ser honom, Freddy. Mm. Tror du det är någon? Retrie. Hopps. Nej, nej, nej. Oh, nej. Tågar vi här alltså? Nej, det kan vi göra. Nej, vi ligger ner för skojs skull. Kolla sopgången. Ja. Hur är det där då? Vi har gömt oss. Nej, för det. Vi är på vantakhuset. Jag ser inte kort skytte. Hvis du kan dra på den. Två streck, det är 20. Falsbanken. Där är det. Jag är loggan, va? Jag kommer in på den servern nu. Du går in på samma. Det står i description vilken de är på. Och i chatten med. Ja. Så kommer här på den här sidan, vi bra. En vid fire också. Jag tror fan såg han där på. Det här var ingen bra spawn här annars, fan med. Det är en botta med Mossy South eller? Inget rördes två. Jag såg han den lilla svackan där. Det står en i White House också, White House står en. Han bara löpa. Ja, det gör det. Han har sett oss. Ja, han sätter sig om, men han ska ju... Kan du på snappar eller? Dubbelrök. Var? Två styck. Helt upp toppen. Tre styck. Jävlar vad rädd jag blev. Fan. Har du en sniper? Jag tycker. Ja, vi pushar neråt. Här ska vi pusha uppåt. Bilen är här. Vi tar en bil. Någon vill köra bilen eller? Ja. Kör över dem, kör över dem. Tre styck. Någon som inte har sniper. Någon som inte har sniper. Kör jag över dem. Ja, jag kan täcka dig. Vi har sniper alla tre. Jag har du. Spring då. Persson, vart är du någonstans? Jag får åka bil med dig. Stå helt upp i toppen. Jag åker också med bilen. Någon av er. Ja, vad ska vi? Kör över dem på sniperbilen eller någonting. Jag vet inte vad det ska vara. Vi bara kör. Första push i tre. Sprängs det så du förlorar all looten. Det blir tre sniper till helvete. Nej, längst upp hill, längst upp, kör upp längst upp hill. Varför funkar det med någon art? För att jag kommer få artspan. Ja, jag kommer att köra upp dem. Är någon på sniper? Vart? Mitten eller? Jag är död med SS-an i huvudet. Borde peka på öppningen? Är du jämfört eller? Nej, jag är död. Det är en bakare jag har vänt. Det är det många då? En nummer 2. Nej, kör den. Nej. Missar du den vad fan? Upp och ta, upp och ta, upp och ta. Kan jag kolla på den? En till, det är en till in i trät där. En till. Kör in i trät där, ja. Bra. Brinner, vi brinner. Hoppa ur bilen, hoppa ur bilen, hoppa ur bilen, hoppa ur bilen! Dina hår! Åh, fy fan. Jag loggar in, jag nästan Bambi på toppen av sniper, för att se om jag får tappa något. Och vi tog två där! Tog honom? Jag bara kyrkade. Ja, du fick honom. Yes, jag noskopade han. Bara ringde flex.
Och vilken jävla tur att du tog den här noskopan, vet du, mitt i facet. Är det den server som står på TS? Ja, den jag gick in på i alla fall. Ja, det är den som står på TS. 1% HP är det, ja. Spring den här med oss. Jag ser honom. Han är... Skölden. Bakom skölden. Dö! Han dör. Yes, jag tog honom också. Han är skidig han vet oss. Gillar vid hus. Var står han då? Ja, Bambi vill se han hitman. Vem är hitman? Bambi vill se han där. Pasta. Det är kul. Måste skylla lite. Det beror på hillen här. Bra där. Är det norr eller söder på hill? Mitten smäcker som. Det är uppe på stora sten på sniperhill. Är det? Ja, men tar. Eller något jävla fucking skit. Jag vill masta nå, ser det så. Jag ser en i vithuset också. Jag träffar han i huvudet. Vithuset, jag träffar han i huvudet. Ja, mitten på hill sa du. Ja, men ta dem då. Ja, men jag är på bort, jag är borta med jag är död från andra från art. Hur ska jag spåna? Jag ligger på det kanske. Det är på. Jag tog han. Han dör, bra. Tog ni alltså det där med döda mig eller? Bakifrån? Jag tog han vid rollen. Han är uppe på stora sten. Ta han upp stenen. Jag har förhört någon på väg till stå. Ta han upp stenen då. Han på stenen är skadad. Vilken kämmer mot att ta han. Han är skött på stenen. Jag blir blazad. Det är en blazer här med som jag bemöter mig. Rakt framför er, en blazer alltså. Snappar helt spån. Uppe på kullen eller? Och jag ser hon. Ja, du är på hill. Snappar helt spån. Blazern är död. Ja. Vi spanar in en till, en sig. Han kommer ta blazern och logga alltså. Jag tar honom, han tar. Freddy, är du ute mitt här? Ute det. Jag ligger här. Han plussar in i formen. Vi spår in två. En ja, de kommer ju ta Siggy, de kommer ju ta Blazer och logga. Ja, vi har vinkel på dem. Eller jag hade, vad fan. Träffar han två gånger. Jag är död. Han tog den alltså. Ska jag logga på servern eller? Ja, då kom in. Ja, för det är på lik mitt då. Det är en som driller ute med. Kör ingenting. Han som sköt. Ja, han dog också. Okej, dörren är alla nu eller? Jag går och tar min blazer då. Alla är döda. Alla är fan inte döda, jag är nere till sniper med allt lute mitt. Ingen blazer, jag måste ha dem. Jag dräpte två på sniperen mitt på och så var det en som där. Vem dödade han i vita skjortan? Han hade min blazer. Jag. Stod blazen och jag dödade. Kan du stomma rätt in? Jag? Han är på tre närmast rösen. Ska vi se. Jag spår med en annan klan, ja. Det spår in en kille, spår in en kille. Sniperill. Jag är inte sniper, var här bakom mitt. Han fan dräpp på mig. Fan, jag tog en VSS också. Hur gött. Och någon prövde flacka nersta. Prövde flacka ner på toppen av hill. Är han mitt på hillen? Ja, den nederst. Fy fan. Han är bakom trädet, jag behöver hjälp. Han tar jag grejerna. Är i PG Forest, jag är SPD. Så... Vilket träd är han? Det är bruna eller? Ja, framför mig precis. Jag ser han tar upp grejerna. Där, jag ser den. Jag ska få vinkel på honom.
Hvem er det som Bubba Streams? Ja. Det är jag. Se före mig, jag hoppar. Ja. Kan jag plocka upp din 50 kall eller? Ja, det kan jag göra. Plocka upp den. Jag tog just en kille i A8 med VSS som sprang in före mig. Vänta lite, Freddy. Han dör. Ta upp min 50 kall, använd den eller logga med den eller vad fan du vill. Jag har skjutit ner den som du kan. Jag har som har skott med den kvar så. Det bästa. Är ni som är SVD? Ja, jag är SVD. Så var bra utkilt. Tack på sniper, eller kan hjälpa? Jag är på väg med sniper eller nå. Var är det igen? Står här rätt fram, jag ser dig. Jimmy. Ja, jag dog fucking kraft. Han igen, han dör mig innan ju. En uppe vid CD. Wow. Har jag folk på red one? Nej. Jag har någon bredvid mig här, så då skjuter jag. Måste ta honom. Jesus Christ. Det står en rätt för mig. Ja, jag vet det. Jag springer in igen, eller? Sorry. Det är en kille vid roaden. Ja, alltså. Det är för fan full midi rakt. Jag har inte tagit spåningen. Ja, du är rent. Jag har inte tagit. Vi sa vad? Nej, MN07 fick mig alltså. Vart är MN07 då? Den ligger där du dog i trädet bredvid. Jo, men vart är han som skjuter? Han är vid roaden mot Red 2. Alltså bara vid trädet innan man springer över till Red 2. Ja, jag ser en springa över vägen här och sniper in. Jag får låta det fan min VSS. Och en laser. Det är någon som har vinst i en min är stöd. Klicka på spelet. Åh, hur många skjuter på alltså. User left your channel. User left your channel. En till död som slog ut av mina grejer. Vi ser om du också kan dö då. Om man ska komma i pick-up på oss då. Mike, du är där vid loten va? Nej, nej. Jag står på hans sidan och gömmer mig träd och skjuter ihjäl alla som fick rusha looten. Oj, nu är ingen ammo kvar i VSS-en. Ja, jag loggar in nu. Men jag har ju ett ammo där, varför kan jag inte ta det för? Jag torkade min sniper på det också. Jag går inte tillbaka min jävla VSS. Ja, du har två stycken uppe på hill nu. Han står och lootar nedanför två stycken där vid Riot Shielden. Ja, det är alldeles sniper där jag dog. Ja, jag dog också där. Ja, han får mycket snipers alltså. Ja, det är full millerack. Bakan tar min också, jävla horungar. Det var han fett. Tre kostum får han av mig också. Nu är ingen rajkyld i vägen som skyddar honom. Spring neråt. Spring neråt. Eller han kommer ligga. Han kommer lägga sig och logga. Oh, fan många har tagit nu vet du. Helvete. Jag bara lät att han ska komma tillbaka som var döda. Som hade vi sett som i början bara. Han springer fan inte. Det är ju. Vart tog du då? Grim. Precis bakom Grim. Jag springer inte uppe på jävla fältet. Var? Mitten vid trädan, vita trädan på sniper. Han springer mot stora sten typ. Röd jacka på sig. Ja, det är uppe. Ja. Han är nere för jag ser inte han nu. Ja. Jag tar han går ner på nedsidan. Håller du bakåt bara? Du har bakom dig. Han går ner och siktar neråt. Nej, jag missar han. Då springer ner nu. Träffa mig, jag träffar honom. Jag blir en blaze. Fy fan. Nu vet han vart vi är, eller vad? En är död. Han med det skjorta är död. Han hade tagit fan mig. Träffa han andra som springer bortåt. Missar honom. Nu har jag 0 kulor kvar nu.
Åh fy fan, vilken hetsig strid. Jag täcker dig som är bakom här. User left your channel. Jag springer mot andra sidan. Men dog jag bakom oss då? Det var jag som dog bakom här. Det är min blazer det som är där. Alltså dog bakom mig vart ner vart? Av vem då? Jaha okej. Vapen, hej då. Samma Persson. Persson. Ja. Kommer du ihåg om du hade någon... Varför springer du åt mig? Rachel på dig, har du blivit Rachel nu sen? Nej, jag har inget sånt. User left your channel. Jag kommer bakom från art. Jag gör det. Nu ligger Grimda Reaper och plockar den här grejen, tror jag. Jag tar allt. Jag kommer bara, jag är bakom. Ja, vi kan ta längre så kan vi logga med dem för att, ja. Jag kan inte pusha längre, jag har ingen skott kvar. Jag har skjutit några med din sniper, prickat dem också så. Passat. Det kommer folk, det är folk mitt emot, det är nere typ i spånen på sniper. Ja men vi har ju bara, jag har ju bara en honeybadge med lite skott i. Jag fick ju en kille med BCS men jag har skjutit slut på alla skott, jag dött. Tog du alla grejer? Ja, allt förutom jävla högt. Han står fortfarande och lootar alltså. Vem står och lootar? Tror inte han får plats med alla snipers? Ja, här är det. Det var ett intens krig där då. Fy fan vad många döda. Jag går sen då. Det bästa var att de visste ju inte vart jag var hela tiden så de såg inte vart jag var så därför kunde jag ju knäppa dem in efter en. Tack så mycket. Inga problem. Nej, jag springer upp till stenen på sniperill ser jag. Utan... Stenen på sniperill. Kommer folk in igen eller ska vi logga? Jag är inne där. Ja, jag är också inne. Ni får ha det gött grabbar, kan du då sova? Dra nu, sova nu, okej. Han står på översidan stenen, om ni ser han här uppifrån. User disconnected from your channel. Persson, kan du knäppa? Träffa han. Gött. Ja, lite för upp vänster. Okej, vi pushar nu för fan, Mike. Kom igen. Vad pushar vi då? Har du någon med på dig alls? För jag har ingenting, jag har bara en score seeker så jag hittar. Jag har DX på mig, jag hittar. Ja, user left your channel. Ja, jag droppar bakom trädet här. Åh, oh, gud. Ta en Ant med. Tack. Ta en Reichel med, bra. Ja, oh, gud. Ska vi köra över eller? Vi kör inte över, de har snipparna sedan så vi måste plocka ut dem först. Vi kommer inte över en meter innan vi går över det. Jag träffade rätt gött med snipen sedan för han såg mig vart jag var och träffade direkt. Han med VSS:en loggade precis. Skulle precis skjuta. Jag får ingen bot i armor. Jag? Nej. Varför jag hade ingen? Jag hade inte jag heller, jag loggade in men jag sköt igen som hade så jag fick ju. Jag hade en jävla tur. Persson har ju sniper, ingen body armor. Och jag har sniper, ingen ammo. Ja, vad har du fått sniper? VSS på mig. Jaha, det kan jag inte hjälpa dig med. Nej, jag har ju slösat upp 30-40 skott eller vad han är med sig den killen, så... Nej, jag dog med min sista VSS i fredags. Eller i torsdags. Ja. Det är väl den jag tradade med dig, Mike. Ja, men... Men jag fick, man fick ju typ, vad var det? 5 kills. Nu står jag på looten! Han står på looten, han ligger ut en right shield. Nu kan du ta han. Han ligger och plockar looten där. Upp på tan, skjuts en right shield, där Val dog, ner för stenen. Ser du inte, han ligger där, han ligger ner. Jag kan ta honom som helst, jag kan skjuta honom i huvudet. Persson, ser du honom?
Nej, jag är bara en oss. Det står en right shield just under stenen på sniping. En right shield, stor right shield. Och där, jag sysslar. Ska jag skjuta sönder right shielden? Ska vi se vart det är det? Där är det. Hey, du hoppar över den där. Willy Rock, mitt på vägen. Han ligger där, mitt på vägen. Skjut han, ge mig blazen. Om du... Nej, skjut han istället. Fuck. Droppa han bara i valet. Mike. Han fick mig och sköt han i huvudet. Vart är han hans? Han satt upp en red shield mitt i vägen. Okej, let's do this shit. Jag kommer in igen. En red shield mitt i vägen, syns en käft. Fan tjatar ni om? Det ligger en red shield mitt i vägen. Är det inte body shield då? Det är en red shield alltså. En red shield mitt i vägen där. Två stycken, ser du inte? Rakt över, sa du? Yes. Mike, jobbar. Ja, det är nu ser jag långt ner där borta. Du är ju ner för stenen nu. Jag kollar ju rakt över under spånen, sa ni ju. Det beror ni inte kolla ut rätt, så man ser bit man kollar. Jag behöver en till fucking riot shield här. Jag har ingen mer riot shield. Picka alla hans grejer så loggar vi istället. Picka hans grejer så loggar vi. Kenny alltså, vilken jävla ESP-are alltså. Har du satt allt? Har du fått upp alla grejer? Jag kan knäppa den här kuken. Ja men... dör du ska jag gå på plocka den grejen så dör allihopa så förlorar du alla sniperna. Får safea ibland också vet du. Ska jag logga en person med dina grejer? Ja, jag gör det. Det är bäst. Fan. Ni såg han. Skitsam. Jag kollade ju mot spån på andra sidan så såg ju inte han på hela tiden. Så kan ju varit död för länge sedan, ja. Har loggat? Ja, det var borta. Hellre fort du loggar då. Fan, insta-loggar eller fan? User left your channel. Nej, jag såg kolla det en gång också, så. Jag får nu, jag fick med en... Varför delar vi upp oss för? Jag vill spana in några på hill och några spana in. Alla spana in på samma jävla ställe. Jo, men det var ju så att några dog så spanade folk in igen och då kom, fick vi annan span. Sen, gång nummer två, jag dog ju på Snipehill först. Jag är inne på privat. Så vi delade inte upp oss, utan det är så automatiskt för att vi spanade in igen för vi dog. Så vi delar inte upp oss, gör vi inte. Ja, men vi alla kör en artspan då. Den är fin. Ni gillar den, så. Jag vill köra sniper, men jag kan inte. Jag har inga ammo. Nej, du drar ammo. Man kan ju köra tar. Den är perfekt för artspan. Vad är det du behöver för ammo? Det är typ ett vin. Jag har ett skott. What? Wrong password. Kaps. Det är jag har en Mouse Desert som jag tänkte skulle köra, det ligger på locken. Det är Winchester, eller kan du... Det har jag. Varför köper du inte från market då? No cash. Okej. Okay. Har du inte rödat några zombies då? Ja, men det jag har det. Jag har Winchester med mig. Ja, oh, gött. Ja, fan är jag någonstans då? Gå jättebaka. Jag har typ 10 kvar, eller 9 kvar. Jävlar. Jag loggar in på servern igen. Ja, wood barricade också. 13 stycken. Fan, jag kan knäppt någon fram 5 stycken eller någonting eller mer. Fan vad gött. Jag är skitdålig, men det är ju säkert prick någonting. Vecka 42 43 så kommer jag inte vara aktiv alls. Okej. Okay. För jag ska ta intensivkurs och körkort. Gött, vart någonstans? Kristianstad. Okej. Okay. Så det är mest att ni vet om som ni inte tror jag har dött eller någonting sånt. Det är lugnt. Okej. Okay. Fan vilken abstinens du kommer få där alltså. Alltså, är det någon som har Stanex i sina lockers som de kan sälja? Nej. 0,000. Jag har
Jag har 5 kvar i G8 liksom. What? Du kan ju trade dem med Persson. Ja, men jag köpte... User left your channel. Eller 16,000. 16. 16 fucking K köpte dem. Men du lär bara köpa GS och köpa så här, vet du, stanna då. Köpa från Marketplace. Du står med din locker, kommer en zombie mot dig. Du står med din locker, du har en zombie på dig. Det är ingen som har zombie på sig. Jo, någon som heter en annan, jag vet inte vad han heter riktigt. Killer. Jo, någon bandit som har zombie på sig. Bakom dig. Ta de ägen, de winchet som jag hade på mig. Ytterligare en sån där jävla antibiotika. Hoppas du har en smål. Tyr du inte... Vad sa du? Jag måste bara ta en antibiotika. Så. Jag har inga smål backpacks, har du? Nej. Eller jag har väl säkert i min lock. Ja, medium har. Där har alla grejer. Tackar. Är du tog Winchester? Ja, men va? Nej, jag doppar allt. Ja, men ta dem. Ja, nej, du får. Jag ska bara gå till min locka, jag ska bara... Jag vet inte om jag ska köra med den här gubben, bara. Se till att ha harden på den gubben du spelar med sniper. Ja, den här har harden, men den har inte hold your breath till maximal. Den här är inte full skill. Det har inte jag heller. Jag har inte ens uppgraderat den på någon av mina gubbar. Jag har hardned. Jag har inte walker stalker på den här gubben, men jag har det på en annan. Jag har inte hold your breath 2, men sen har jag allt max. Nej, fuck it, jag kör med. Mike. Yes? Vill du byta MH7 mot en VSS? Har du MH7 eller? Jag har MH7. Båda två är goda, jag gillar båda vapen, va? Men... Nej, jag kör. Jag kan inte byta nu. Vadå, vill du byta bort MN7? Ja. Varför då? Jag gillar inte den. Jag tycker... Jag gillar den för, men... Den har bytt i en jävla konstig dropp, va? Nej, MN7 är god. Det värsta är att när man hörs vart man är, så man har ju röjt sin position, så VSS är ju jävligt god. Jag kunde ju stå och döda flera stycken på hillen nu bara för att de inte visste vart jag var. Jag stod så långt bak i art där, gömde mig bakom ett träd, så jag tog ju flera stycken på hillen. Jag tror jag tog en 3-4 kanske, ja, efter jag kom in du... andra gången där, men första gången tog jag ju en nosko på en som sköt nästan in mitt 1% HP, så bara tryckte jag och då fick jag honom på headshot. Det måste jag fan med... Jag vet inte, för jag behöver inte riktigt göra det. Bättre att trada med någon som vill ha den istället, som vill trada. Är det PvP-dagen? Jag hatar, jag tycker inte om att trada så. Ja, det fick man. Har du den i locken eller? Ja. Yeah. Och den är skott eller inte skott i? Där är skott i, och där är skott utanför oss. Jag har skott här till den nu. Ja, jag har inte skott i VSS-en tror jag. Ja, men det har jag. Jag har 2.10 och 2.20. Ja, hade du Winchester eller? Yeah. Right. Yeah. Tack så fan. Nej, ingen fara. Damn.
Du behöver inte, behöver stäka någonting med en, för jag har ett skott till den här. Ja, jag har ett som gör. Du behöver stäka så har jag ett med ett skott till den. Den är på 89% tåpig, den reparerar med en repäkit, men den är inte fullt reparerad inte, för jag fick inte med 89. Den här var på 30. Det är lugnt. Den här var på 44% min sniper, jag reparade den alldeles nyss. Det är 100% med två repkit. Okej. Okay. En jävla tur, jag loggade in med den killen som hade snipern då. 507. Fan, finner du? Du, vill du vänta lite? Jag har ett mark typ och tre kulor om du vill ha det. Det är den som ligger på min loot, så det är svårt att plocka upp den bara. Kom ett till här. Det funkar, det funkar. Är inte han från Visus också? Ja, det har fått det. Jag droppar direkt, ja. Om vi fick Swiss som ska upp med på köpet, för det... Tack. För mig. Det ville du ha, va? Det tyckte du om, va? Ja. Någon som vill ha sådana wood barricade? Yes. Nej. Jag kör utan bodybarricade, ja. Va? Man kan ju inte köra sniper utan barricade. Jo, det är ju alltid. Det är fräckast. Det är fräckast så. Jag vill också ha. User disconnected from your channel. Du har fått ett skit. Du får bara en quickscope i nyllet. Nej, han droppar till dig med. Han droppar fast 6 stycken till mig. Jag kan ju överleva hur länge som helst på den. Så fort jag spanar in så kommer jag dö. Jag lovar. Vi är 4 kvar som vi spelar. Ja, vad tog alla andra? Vet du, 6 vägen då? Jag vet inte. Martin stack till en annan kanal och de andra bara loggade ut, ja. Nu är 4 stycken. Klockan är bara 9. Fan, alla har gått och lagt sig. Du vill säga att det går och lägger sig 9, väl? Mike, har du DX? Imorgon kommer jag gå och lägga mig. Nej, jag har inte så mycket DX, så att jag köper min DX när jag får, behöver, så... Behöver ni DX får ni köpa också, som jag gör. Ja, det är jag, det är så. Fuck me, jag går och lootar. Eller jag går och kollar om jag har någon hockey. Jag borde ha. Fan, man mycket loot man inte fick ta upp det bara för att inte man kom åt looten sin. Alla man dödade så man kom inte åt sin loot. Man fick... Fan, jag hade kunnat följt 5 blocker till det, men jag har fått ta upp all loot för alla 5 jag dödade, vet du. Det hade jag kunnat varit hävdigt. Det är en jävla massa grejer. Vi tycker ju ett fint highlight på det sen när han som nästan dödade mig. Jag bara trycker av och får den, vet du. Ja. Pappa, ner spelet. Ah, vad fan gör man? Tabba ner spelet. Ska du tabba ner spelet? Vad fan sa han? Inte fan. Jag hörde inte ett ord hans mick typ. Nu blev det så. Jag vet inte, ska jag ha med mig 30 skott till min fucking sniper? Va? Upp till dig. Vad är det för sniper du har då? Mauser, desert. Nej, jag vet inte om det är 30, så jag vet inte hur mycket tar durabilityn på den, för när du skjuter så på slutet, jag vet inte hur mycket skott man kan ha med sig, men den förlorar ju 100% är den, så. Jo, men kan man skjuta 30 skott utan att kombinera för den gränsen då? Det tror jag. Jag sköt igår så var den på fan typ 60% och fick jag med 14 skott och så sköt det slut på dem. Men på 44. Tänk så här att om du tar med dig 2 klipp, då har du 20 skott, va? Ja, jag har ett. Ja, jag gör det. Ja, 3 klipp, för att då har du med 30 skott. Och det är nästan för mycket. Det räcker egentligen med ett extra klipp egentligen. För att få inte dö på någon på 20 skott, då ska du fan inte ha någon loot, så jag menar. Kör du sniper eller? Killer? Ja, ja, ja. Men du behöver väl för fan... Du har ingen bot i armen för? Jag vet inte, vi har inte ha någon. Men ta den här då. Sen tar jag en ny. Okej, okay, tack. Men fuck it, han ska ha bäst shit över. Så han kebblar den. Ja, då kan jag ta tillbaka sen till förresten då. Vad är vi gör nu? Droppar du, vet du det? En till förresten. Person tar den här. Så.
Ey, tjo, fuck me. Vadå? Mike, behöver du någonting, typ massa bandage eller något? Jag behöver typ någon DX eller något. Jag har bara antibiotika. Jag har svinmycket med allting faktiskt, så. Kuken. Men alla DX jag har köpt för pengar i market, så jag är inte så jävla populär att ge bort dem helst. Ska vi logga här eller? Nej, men, vart vill ni gå? Logga, vart vill ni ha spawn? Man spana där uppe, det är parkfan. Den spanar hatar jag, vad som ni vet, men okej. Okay. Jag och Magnus är helt grymma på det där stället. Ja, vi tar den då, vi tar den då. Vi som har... Jag fick tre sniper. Vi som inte kör sniper får vara, ha deras rygg hela tiden, vad som ni vet. Det är bara gömma er bakom stenarna. Här, ska vi stå här? Jag bara loggar ut här. Och de lanserar träffen, logga in först. Ja. Mike, kör du sniper? Kör sålt nu. Bra. När vi är så liten grupp så vill jag inte att alla kör sniper. För då kan man inte ta dem så kommer, då kan ju ens komma en massa ut och spraya allihopa fyra liksom. Det var ju tur att jag fick han på sniper i lät. Annars för han kan vi spränga och spraya med mig att jag blev inmittad eller någonting. Eller Sig hade han, eller fan han hade. Jag hade tur att jag fick honom. Jag bara tryckte av så fick han. Fan. Helst inte, helst inte. Väldigt bra server, bra. Skriv i chatten. Server? Inte alla miljoner spelare på, tack. Nej, EU... Nej, inte säga någonting. Nej, det ska jag inte ens säga. Jag skriver i chatt i TS. Ta UVS 57. Jag skriver... UVS fuskar alla på. Jag skriver en som jag tycker, så får ni säga vad ni tycker. Jag tycker vi tar 4. EU 4. 69 spelare. Ja, den Mike tyckte jag, den lät bra. Är den bra eller? Ja, det lät bra. Okej, då tar vi den då. Då tar vi den. EU. Logga in i först då. Nej, EU. Vi håller. Nej, jag är på väg in. Jag är på väg in. Jag med. Nej, men du ska inte logga in. Jo, men vi är på väg in. Nu kör du in, Kalle. Bengen, kom in nu, Bengen. Ja. Gosh, asså. Kvällspira på det här också. Vilka server var det? Ja, där har vi. Små gosar. Grån kvällsbira. Grån bira, lilla vän. Jag får nästan ta bort description där i... Den står ju fel där, men... Vad fan då gör, alltså? Du. För att skaffa en SSD, det ska man komma in fortare. Fan, vänta. Mike, är du inne eller? Jag är inne före killen, hela mannen. Ja, det får vi fan ta, hoppas vi på. Är någon som är inne eller? Vi är inne. Jag pushar långt bakåt och kollar. Ja, jag också inne. Vi borde inte stå här, för att det är ju skitlätt att bli pushad från span här. Ja. Ja, byn. Esser i byn. Eller one PD for us. Ja. Jag hittar en bil här, alltså. Vart då? Jag klipper honom. Jag hittar den på vägen här uppe. Norr om Clearview. Va? Ja, så jag klipper honom direkt. Klipper? Kör över han. Klipper till han. Jaha, där. Jag ser den. Jävlar. Kan du komma och plocka upp mig? Alltså, låt mig bara klippa han först, alltså. Jag vill kör han. Kör du på han, så vet du förlora bilen HP som fan, vad så vet. Kör bara, jag tänkte bara köra över honom. Han är helt på rätt, full bilen. Kör han på kan... han på rätt sätt. Han ja, bilen sönder. Är helt full, så att han borde ju dö utav det. Du, om du inte kör på han på, om du kör på han på fel sätt, då går bilen sönder. Nej, inte på en gubbe bara, den tar bara 700 HP. Och bilen har 1500 HP. Ja, men om han kör på honom på fel sätt så går den sönder. Okej. Okay. Ah. Kör på honom med ett av hjulen. Nu är han rädd. Kör på honom på ett av hjulen. Nej, han instaloggade. Vilken jävla fuskare.
Han instaloggade, vilken homo. Så, fy fan vilken jävla tönt alltså. Ja. Det här är en sån bil som inte kan gå sönder om ni undrar, därför jag körde precis ner en barricade och inget hände. Ja men det kan vara bugga, så jag blev så bara spängst istället så. Alltså, ja. Vilken feg jävel, han satt och... Vadå, var det loggan nu? Ja, det finns ett fusk där du kan trycka på en knapp då instalogga så. Det är ingen despawn time, så han gjorde det när jag körde runt benen. Kom hit. Jag såg han försvinna från server medan han sprang. Kom hit. Ja, han disconnectade inte bara, eller blir disconnectad bara. Vart fan tog du vägen, lilla vän? Med bilen? Beach house. Men kom hit då. Det är folk, jag vet inte, det är huset bredvid market, big market. Längst ut där, där finns en itembox på en polisbil, där någonstans är det folk. Okej. Okay. Där. Kom nu för fan. Ja, nej, den här bilen kan inte gå sönder. Så det är ju att köpa en väg. Det är väl Stronghold Red. Enligt den här kartan. Va? Jag menar vad det här, Mossy South. Ja, men ska ni in i staden eller inte? För jag plockar er, jag vet inte hur många platser, jag kan nog ta två. Två kan du ta, ja. Vi behöver komma till garagetaket, det vore gött. Vi är inte i grupp så kring inte bra så. Den som ska in i bilen får jalla. Okej, men... Sniperna får åka först då kanske. Kom de, för fan. Jag tar på musik. Ska jag köra till Beak House eller? Det är där de verkar vara. Nej, kör de inte direkt. Kan jag också köra? Vi har ju snipers, vi kan ju ta dem på long range. Ja, och de är inte nära Beach House tror jag. Tänk på att ta två snipers en bit bort. Kan du ta oss till garagetaket eller? Jag vet inte om det är någon där. Nej, jag vet. Tänk bara att om ni möter på flera stycken så kan de spränga ner bilen så ni sprängs så ni förlorar allting. Vad som ja, det är därför jag kör långt bort. Här var SVD när han instaloggade fram bakom den här stenen. Okej. Här kan jag släppa er. Nej, fan, släpp oss inte här, man. Okej. Okay. Eller, Persson, vart ska vi gå av? Nej, vi går härifrån. Ska vi? Jalla, de slår sönder bilen. Kom. Jag dog! Kör. Helvete! Kör iväg, man. Jag bara kör över det. Kör på min pil, han står på min pil och lotar mig nu. Han kommer en jävel bakom mig. Jag kör över honom. Han står och lotar mig nu bakom trädet. Jag bara kör på min pil nu. Han står där och lotar. Bara bra fullt platta. Kör in i trädet eller kör bredvid trädet. Till höger om trädet. Kör på honom. Han ställer sig bakom den. Han installerade också. Vilken homo. Fy fan. Alla fuskar i det här jävla spelet. Han försvann direkt. Han plockade upp min loot rätt fort också. Allt loot utom en grej. Ja. En antibiotika ligger kvar. Ja, det finns många fuskare så instalogga hela tiden. Hissy heter han. Ja, reporta honom. Det går inte för han instalogger. Du får reporta en annan spelare och så får du skriva i hans namn. Emellan parenteserna. Jaha, så det är det. Men jag hinner inte det. Ja. Jag hinner inte det. Han har toppat fort och bara för fan. Ja, jag reportar honom. Du kan göra det, han vill inte... H-I-Z-Y. Jag reportar någon annan på servern bara och så skriver jag i hans namn. Ja, bytte namnet bara. Hej, kom hit nu för fan. Ta inte med dig bilen. Eller ska jag bara dra härifrån liksom typ upp till Smallville eller något? Smallville ska jag göra Smallville då? Nej men typ till campus eller vad fan som helst. Bara dra ifrån Klevi och hata Klevi. Jag såg en vid bussen där borta vid restaurangen typ. Alltså? Mm. Ja, perfekt. Fuck. Vad hände? Sjö, han kom ju där bakom. Han springer där bakom vid garage nu typ. Vid sidan om garage. Spider i hullet. Vår andra stackars lilla clan member. Vi kan inte klara oss två här, mamma. Incomparable. Han är borta, han dog.
Nej, jag är här. Han är här inne i garaget. Inne i själva garaget, inte i post, inte i office. Han står och pikar. Ska vi sätta upp barrikader runt så här? Sätt den här också. Så funts den. Han är här inne. Ja, just. Ja. Han fuskar. Tja. Aim Kiba. Tack för den. HS. Dog på två skott. Varför han sköt mer? Nej, det var inte två skott. Men jag dog på två. Vänta, om han lootar dig så kommer jag döda han. Det är lugnt. Ja, men mina grejer... Ja, min inventar ligger. Han kan loota den från staketet. Ja, men jag kommer skjuta kuken av honom om han lootar. Han är civilian, självklart. Han skjuter på. Nu kommer det flera som lootar mig. Det var en till bakom... Ja, de är tre stycken här nu. De är tre stycken där med mitt lika. Ja, på varsin sida staket. Nu är han framför. Han rushar Lake House. Va? Han rushar Lake House. Beachas menar du? Ja, Beach House. Han rushar Beach House alltså. Så han rushar det. De andra två skiter i looten. Nu kommer de plocka en. Nu är en på staketet och loota mig. Ska vi logga eller? Skjuta han i huvudet med VSS. Ja. Ja, de är ESP'er alltså. De rushar er. Ska vi logga eller? Jag loggar. Logga. Lägg dig. Jag tänker köra bara i art nu alltså, för att det är roligast att vara där. Jag tänker typ dra till campus eller något, det är mycket roligare att köra. Nej, kriga med snipers, art är det roligaste alltså. Vart var någonstans? Vart de är? Ja. En vid garage de på det här planket och två stycken rush, tre stycken rushade i Beach House. Vi loggade bara. Vi hade ingen chans mot dem. De har säkert superjump på grejer också. Jag loggar tillbaka med en blazer. Eller inte på den servern, men... Nej, logga in på privat så vi kan hamna samtidigt på samma ställe. Jag vill gärna hamna på samma ställe. Mike, ska du vara med också, eller? Ja. Ja, gött. Jag tog en annan server. Det var ju bara fuskserver nummer ett, det. Det var bra val jag valde, va? Mm, mycket bra, Mike. Ja, ja, jag är stolt. Du höll nästan på att döda mig och... Vad heter Persson? Magnus. Ja. Jag höll på att döda mig. Dog du eller? Avlevde? Nej, jag är klar. Vi hade satt upp så jävla mycket barrikader där inne så att de kunde inte ens komma förbi. Jag fattar inte varför de inte sköt i tur. Ingen aning om. Behöver vi sådär med mindre eller mer folk på? Mindre. Mindre än det? Okej. Okay. Jag håller inte på att logga in på privatserver. Hade du ammo, Persson? Det är alltså Stannax. Lån, det här ser bara muppat ut. Han och jag står i varandra. Den går jag in på. Jag har blivit Persson. Vad sa du? Jag har blivit dig, kolla på. Nej, det gick ut. Fan vad dåligt. Akta dig, quackskåpa dig! Kaboom! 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 Kaboom!
Skjuter i huvudet mannen. Sikta på mig en gång. Skjut han en gång. Nej. Där rökte en chans. Ja, skjuter vi ner. Vi teamar upp på han. Incomparable. Skjut ner han. Skjut han. Ja, han hittar sina på servern. 360 no click. Vad heter det? No scope. 360 no clip. Ja, 360 no clip. 360 no scope hittar man. Kommer ni köra artspannen eller vad kör ni? Ja. Kan spana extra långt upp i art om du vill. Jag har den in på server. Nej, jag spanar in av en Magnum ammo istället för Blazer ammo. Kan jag göra en större tabbe? Nej, det kan du inte. Fan. Jag spelar inte ens med det där runkvapen alltså. Vill du ut med AVM? Hur kan du inte spela med AVM? Hur mycket skott har du AVM? Hur mycket AVM ammo har du? Hallå? Ja, men jag tog med mig ett mag bara, men jag byter det med Magnus nu. Han hade ju lite blazer ammo, så jag byter med honom. Och så han bara, nej. Hur folk skriver? Nej, Magnus ska gå med på det. Var det bara i fidören? Det är ju typ samma pris då. Nej. Fantastiskt. Fy fan, kunde jag spana in? Hur du kunde spana in? Jo, du tyckte du får play. Nej. Jag hade nämligen ett blazer mag med 5 skott. Jag trodde att det var det jag tog, men nej. Jag skjuter dig. Gör du? Jag skjuter dig. Skjuter du det? Jag skjuter dig. Men jag har inte gjort något. Tack, Magnus. Jag skjuter dig. Fick du ett AVM ammo? Ja. Jag frågar Persson. Vad sa du? Fick du ett AVM ammo? Ja. Yeah. Great mate. Har du någon AVM då? Inte nu. Nej, jag har inte. Hej. Loggar vi här där vi mina lockers. Så spanar man nästan vid stenen i art. Här, om man loggar här så spanar man inte. Om man loggar här där jag står nu. Då loggar man inte i artspan. Jo, man får visst artspan här. Nej, det får man inte. Hur kommer det sig att jag och Persson får det varje gång vi gör det? Nej, det får du inte. Nej, det får du inte. Jag driver med det. Oj. Jag måste ju fan ha kutten med det. Jävla fegget. Persson, hade du ett magasin eller 230 mag? Får jag slå honom? Mm, du får. Jävla fäget. Fan. Jag slog dem på käften, men var det jag slog? Ja, mig. Nej, det är inte. Nu ljuger han för mig. Jag sköter. Massada måste ju vara fett bra när någon stormar den alltså. Den är sämst. Nej, vill du veta de ett vapen som är bättre ju apsnabbt. Vill du veta ett vapen som är bättre än den här? Ja, men jag spelar inte med den här. Jag tror jag har dödat en person med den här någonsin. Men man sa den här. Jag har plockat upp den i Caliwood. Siggen. Ja, Siggen gillar faktiskt. Den är skitbra. Den skjuter spikrakt. Det finns vissa buggar med den så den skjuter hej och hopp. Och det är nej, den ja, SVD bryn jag. Hey, ja, jag kommer. SVD på red eller någonting. Incomparable. Jag hoppas att du loggar nu.
Fittan. Loggar du också eller? Du loggar, du kommer in här på Sixspawn. Så jag nu loggar in på Sixspawn. Persson loggar du. Vart är du någonstans? Stenen art. Mm. Den bakre stenen, den bakre stenen, ingen kikare, så jag såg bara, sitter bara och zoomar in med vapnet så det...